Fan, det finns ju en toa. Det är så bra att gå fram. Nu, tā visu laiku jādzīvo. Visu laiku jādara viss kaut kas ir. Tā ir ritīgi laba dzīve. Un kā bērni arī noguruši? Nu, arī rakaruņi arī, jā? Hei, hei! Nē, vēl dar! Därför att vi är eniga med gudarna. Dažas pupiņas ir uzaugušas man te. Izdevās jums atrast kartupelīšus? Oj, vad fina de här är. Det kunde jag inte tro att de skulle bli så här fina. Oj, vad fina. Och här är vår pumpa. Pumpornas pumpa. Gott folk! Nu ska jag spela! Ja, nu ska vi spela! Gubben orkade inte komma. Nej. Oh! Vad vi väntat. Gud, vilken fin eld vi har här! Kolla! Oj, vilken eld vi har här. Det här är ju helt otroligt fint. Kastar på papper. Det är jättevärmt! Ah, ja. Så jag tar på allt. Ja. Det är så varmt. Det är så varmt. Så jag tar på allt. Annars, det är så varmt i elden. Och vad bra att ni har muggar. Ja. Det är ju jättebra. Här är dagsen du sa vi skulle ha här. Jag tar den här. Du kan ta den här. Thank you.
har vi också. Helt otroligt. Åh, vad mycket potatis ni fick! Ja. Åh, vad fint! Vi kommer ju bli mätta här idag. Ja, den var det är kanske bäst att vässa den lite till. Jag har kniven. Okay. Annars går den sönder, va? Kan du göra som du gjorde förut? Jag ska ge dig kniven, vännen. Här är kniven som du kan vässa den med. Men inte, nej. Inte här. Gå bort lite grann. Du måste göra så här. Har du en till? Nej, jag har bara en. Ni får hjälpas åt. Ja, vad fint alltså. Oj, vad fint. Det är den där drickan som Agnes av misstag gav till honom. Aha, det var det. Men vi bytte nu. Det var bra att hon kom med burken så vi bytte den. Ja. Det är varmt här verkligen. Ja. Vid elden såklart. Till buskarna lite. Vilken härlig tepkanna du har med dig. Ja då. Och yxorna, de multiplicerar sig. Ja. Vi har fått fertilitet för yxor igång i varje fall. Nu klämmer den där jäveln. Vill ha såna här grova jävlar bara. Men den där sågen är okej, va? Ja, den var bra. Eller hur? Jag tycker om den också. Ja, den var vass. Då kunde ju varit hur slö som helst. Liksom. Ja, visst. Oj, oj, oj. Snygga är de här kängorna, det är de. Va? Snygga de här kängorna. Dina kängor, ja. Jag kommer ihåg hur du skaffade dem. Va? Kommer till nytta. Ja, jag kommer inte ihåg var fan jag hittade dem. I tvättstugan. Ja, det kanske det var. Mm. Jo, för fan, de är bra. De är snygga också. Jättesnygga. Ja, de är bra. Bra för att jag inte tog dem. Lite tunga, men det är bättre gymnastikskor. Liksom. Ja, visst. Ah! Kram på dig! Ja, det är så bra. Kram, det är så skönt att se dig. Hej! Johanna, varför är du så snygg plötsligt? Tack. Det går jättesnyggt så här alltså. Ja, tack. Du också. Ja. Tack. Det går inte. Den är för kort ju. Du behöver en längre. Nej, du ska ha en kortare så du ändrar i elden. Nej. Ja. Det här blir dieselolja på den först, så kan vi grejda hela dig sen.
Säger du att det är spädgar i kvällen? Ja, du kan filma lite och jag ska kan filma dig. Den är på redan. Du behöver bara titta. Så, ge mig yxa. Var är yxan? Åh, där är den. Är det grillpinne du ska ha? Du ska hålla den så. Är det grillpinne? Hallå, vill du hitta den här själv? Hallå. Här har du en. Hur långt kan jag ha? Ja, du förtjänar ett litet jobb. Kom här, varsågod. Ja. En värm eller? Jag har gillat åt dig. Tack. Eftersom du har jobbat på så hårt. Här har du en, du kan göra grejpinna också. Om man använder den klykan där. Då tårarna kanske inte är så långa. Den här kanske blir också. Mm. Ta bort bara de där. Får jag ta potatisen? Det är klart. Men den ska vi lägga in i askan vid sidan om. För den tar lång tid. Du kan inte pinna den. Sätt den lite vid kanten om här. Har du med dig folipapp eller? Nej, det behövs ingen folipapp. Det behövs inte. Du bör vakta den så den inte brinner upp. Rulla den lite ut och in. Ja, här blir det ju flera pinnar. Här blir två minst. Kan du skära? Det går inte. Ja, men det behövs ju. Skära så mycket som man kan bryta. Eller? Rebecka, du grillar själv va? Jag grillar en kol. Alla ska få. Nej, det är inte. Prova den här om den blir för smal. Jag måste ha min pinne. Här är min pinne, hallå. Du har den. Du tog min pinne. Då byter vi då. Var försiktig, din jacka brinner upp kanske. Ja, jag vet. Därför jag gjorde det. Ja, man ser inte någonting längre. Det är för mörkt, ja. Jag kan ange dig till min pinne nu. Jag är klar. Varsågod, jag är klar. Ja, men vänta tills du är klar. Jag är klar nu. Det är du som behöver. Sen ska vi kolla. Jag tror att den är klar. Vänt på den lite. Jag har gjort det. Har du gjort det? Vad bra. Jag ska göra mer potatisar. Ja. Jag ville be dig, Freddy, och hålla kameran när jag ska trumma. Så. Du kan se va? Mm. På dig. Ska jag på dig? Ska jag på dig? Vad är det nu? Ja. Nu filmar jag.
kan inte trycka ting. Du ska bara hålla den så att elden är med, så ja. Oj, och vi är med. Var är elden där? Är den på? Ja. Men du ska hålla den på elden så man ser den. Var är elden? Ja. Ja, men... Du ska inte lägga fingrarna där, ja? Så. Ja. Jag kan inte hålla längre! Sätt den på marken då. Hur? Så här.
ska sova. Har vi något att kolla på? Oj, oj, oj. Fyser ut av benen än. Jag tror det var det var äckligt så mycket gift och druckit mycket cola och skit så man blir förgiftad om man äter upp det. Ja, så jävla. Den där skulle vi lägga på elden. Det var ju mycket jobb med den här. Ja. Den här. Ja. Det var bra då, jag försökte lite lägga på den. Ja, det var kanske så mycket jobb. Ja. Vad ska vi använda den? Men det kanske inte det var. Ja. Den är så fint och så. Det blir hett. Den är jävla bra också. Ja. Nästa film är jag. Ja, för nästa film är jag. Ta film är jag. Nej. Ja, tror jag filmen. Freddy, hur går det? Jag har lite svettigt. Vad letar du efter? Va? Vad letar du efter? Jaha, du undersöker dem. Mitt i ljuset där. Jag har en fin musik, vi skulle kunna dansa runt lite. Nej, tack. Får jag trumma? Ja, varsågod. Ta den där, den ligger där. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, så länge vi kommer att härska. Så många eldar på våra berg, nu kommer barna igen. Så många eldar på våra berg, ge oss barna igen. Så många eldar på våra berg, ge oss barna att älska. Ge, vi tar. Hon har räknat. Inte en för mycket. Ordning och reda, Agnes. Det är bra. Bra. Exakt 9. Nej, så de ringer 9 gånger i sin klocka. Men det finns ju världslig ordning av ting. Jag bara säger det. Ja, visst. 66 år. Nu ska vi inte ha mer. Det är som Matrixen lägger sig i mitt liv. Ja. Du har varit här redan 4 timmar. Ja. Ja, absolut. Hur länge har vi varit här? Vi har ju varit längre dit nu. Vi ska gå och hämta pumpan bara. Nej, lägg ner den. Rebecka, pumpa. Ska du plocka pumpan? Ja! Kommer du? Pumpa. Har ni sett pumpan? Jag kommer ner här. Nej, det är inte min. Men vi behöver ljuset. Kom, vi ska plocka pumpan.
Nej, men Agnes kommer med oss. Det här är närmast till pumpan. Vi går ner här. Stora Freddy. Stora Freddy, här. Här. Freddy, här är närmast till pumpan. Freddy, kom tillbaka. Ja, det är inte. Freddy, kom tillbaka. Jag vet inte. Här. Vi ska gå den vägen. Vi går den vägen. Går du först, du har ljuset. Stopp, där är pumpan någonstans. Där är en pumpa. Här är pumpan, precis. Du kan riva bort den. Du ska vrida, vrid runt den så den lossnar. Tack, jag fick ett jäkla smygbett nu här av en jäkla. Men det gör inget. Ja, precis så. Du vrider den så lossnar den. Toppen. En pumpa! Eller hur? Speed in vingen. Ja, är du... Lägger vi pumpan här? Nej, vi... Jag kan flera. Nej, det finns inga fler. Vi tar den upp. Det är den enda pumpan. Hur kan det vara blöd? Så blev det så. Hur kan du få fylla sen? Tog jag ett ice vinger? Nej. Men det måste vara en pumpa. Ja, så blev det. Gudarna. Var nådiga, vi fick åtminstone en pumpa. Åh, herregud. Eller hur? Wow. Och den stoppar vi in i den där väskan. Vilken väska? Den. Kan du hålla upp den? Mm. Den var tung. Den är tung, ja, precis. Stor pumpa. Ja, det är dags att börja kila. Ja. Jag tror att han har tagit den här. Vad fint. Nu har vi plockat potatis och vi plockat pumpan. Det fanns inte mycket mer att plocka där. Vad Men ni kan gå, vi ska stanna lite till. Eller hur, Claes? Vi ska stanna lite till, eller hur? Det här är inte din, va? Ja, min är blå skatt. Ja. Ni kan ta den här också med. Vänta, nej, vi ska plocka. Sätta den här. Vad då? Vi kan dricka hemma sen. Får du ta den här? Ja, jag dricker. Men här finns, du kan hälla in vi här. Vi ska börja gå hemåt nu. Det där är hans. Det där ska du inte röra hjärtat. Nej. Låt dem göra det. Vi behöver inte vika än. Ska jag sitta där en hand? Ja. Vi ska gå nu. Nej, men jag ska stanna också lite. Så. Jag stannar ner i två här. Men kan du lägga den här in? Annars var det en av ungarna då. Eller här kan vi. Vi låter dem ha kvar vatten för det kan bära den. Här. Vi kan lägga in den här också. Nej, men jag kan lägga den här. Jag vill börja kyla. Ja, det finns att den här kvar. Därför lämnar vi vattnet. Ja, vattnet är klart. Ska jag börja kyla nu då? Vänta, vi ska kolla vad som är kvar här. Mamma! Mamma! Potatisen! Jag får du ta mamma. Ja. Nej, jag kan inte ta allting. Jag behöver ju ta också verktygen. Vilka då verktyg? Jag kan inte ta sågen. Ja, men den ska ligga någonstans. Ja, nu ser jag men... Jag orkar inte. Potatisen måste också tas med. Rebecka, kan du bära potatisen en bit? Ni kan hjälpas åt med Freddy. Eller? Det är bäst att ta upp det, för att det är inte bra att de ligger där. Nej, det är inte meningen att det ska ligga kvar där. Nej, absolut inte. Vilket? Sågen. Nej. Och jag tänkte gå och plocka också. Ja, det var potatisen. Ska vi gå med? Låsen är dörren. Ja, nycklarna. Låsen är dörren. Ja. Kom nu, hjärtat. Nu drar vi då. Jag tar sågen då. Ja. Ja. Kom nu, Rebecka. Rebecka. Jag måste plocka hem. Och sen ska jag ta också... Varför måste ni ha till elden? Ja, men jag ska ta lite. Det är ingen fara.